Ja. Äpplen ska det handla om nu. Rekord i äppelskörden i södra Sverige, vilket innebär att vi äntligen kan sylta och safta och lägga in och göra pajer och ja, allt vad man nu gör med äpplen. Mm, vi kollar åt det här hållet och säger hej. God morgon. Fråga vad ni har för kunskap om äpplen och alltså vad ni brukar göra med dem. Ja, mina äpplen åker i fruktcentrifugen mest. Du har en trädgård med äppelträd? Nej, jag har inga egna. Nej. Jag är uppvuxen med rödluvan. Du är, vadå? Vad är det? En äppelsort som heter rödluvan som är väldigt tålig över Norrlands inland. Det är inte så lätt att odla äpplen överallt. Oj. Verkligen. Vad gulligt namn, rödluvan. Det blir rosa äppelmos och allting, jättesött. Jaha. Och sådana brukar du få hem? Ja. Ja. Och så, vad gjorde du med dem, sa du? Stoppa dem i centrifugen. Ja, just det. Ja, det blir jättegott. Mm. Lite äppelsaft helt enkelt. Så är du tar sats här nu. Vi tar sats eftersom jag är lite förkyld då. Nej men jag älskar äpplen. Och just nu när jag är förkyld så är det jättebra. Då gör man äppelsaft. Eller vad heter det just? Äppeljuice. Och då tar man en sån här, inte centrifugud utan sån juicefixare. Och så trycker man ner massa äpplen. Och sen så massa morötter och sen massa ingefära. Hur gott som helst. Och så får man en sån här härlig skjuts. Bra. Tack så mycket. Alltså jag känner att alla har en relation till äpplen. Jag har aldrig funderat över äpplen överhuvudtaget. De bara finns ju där. Men om du står och funderar lite till här så släpper du fram sus. Ja, för nu kommer nästa steg på skalan. Nej, jag är ju pajfantast. Och jag älskar smulpaj, men jag tycker inte att äpplen och smulpaj alltid blir lyckat. Det är väldigt viktigt att du får rätt sort på äpplen om du ska ha den i smulpaj. Att den ska vara krispig och verkligen syrlig, annars blir det liksom för sött och geggigt. Liksom. Mm. Äppelsorten alltså. Ja, men äppelsorten är väldigt viktig. Och då har jag mitt pajförslag här, som är egentligen min kompis Mimmis recept som jag snor rakt av och kallar det för min. För att den är ljuvlig. Och det grundar sig på att man gör liksom en pajdeg först. Inte som ska in i ugnen först, för så avancerat är det inte. Men man gör en pajdeg först och sen så lägger man äpplena och så lite kanel och socker ovanpå. Den blir väldigt knisprig och väldigt, väldigt god. Alltså, och den aldrig var ju så här liksom för mycket matig som smulpajen kan liksom växa i munnen. Det blir aldrig den här. Den är... Ja, den är fantastisk. Alltså, det här är ju som, det här, ni sitter inne med så mycket äppelkunskaper. Jag var på den nivån att jag sa till Peter, kan du plocka några äpplen från din trädgård och ge till mig så kanske jag kan äta dem? Ja, det skulle du kunna göra. Jag går till mig själv och säger att det fanns massor av äpplen på tomt och ändå går jag och köper i affären. Ja, men det får idiot. Inte göra. Gör du? Ja, skäms på mig. Ja. Det var inte bra. Tack för recepten. Ja. Tack så mycket. Susannes recept finns också på recept.nu om man vill ta del av det. Första gången. Ja. Vi får sätta snacka äpplen lite senare med anledning av den stora äppelrekordet.